Ja, nu är vi nere på campingplatsen. Många som var med förra året, året innan, tältade precis här. Nu har man på Kärö byggt en konferensanläggning på den här delen av campingen. Undrar vart den här traktorn ska, ska han upp dit? Ja, men den gör sig bra bild i alla fall när han kör runt. Det här är alldeles nytt. Alltså det är byggt nu, det blir klart i maj. Och jag har inte varit inne än. Vi har låst upp dörren. Patrik har gått in redan. Så vi går väl in och kollar hur det ser ut. Helt enkelt. Det är ett rätt stadigt hus. Ett rätt stadigt hus. Det är kul att man har byggt lite i samma stil som övriga hus. Så att det ska smälta in lite i miljön. Så. Det här är då en, vad jag har hört, en konferenslokal som rymmer upp till 300 personer. Oh, förlåt, pratar jag inte in i det som är micken, jag pratar in i någonting annat. Och det här är, luktar ju alldeles nybyggt när man kommer in här. Ett kök. Ja, här borta. Vi går en rundvandring då helt enkelt, så får vi se vad vi har att jobba med här på SSVC. Här har vi ett litet kök, ja. Pantry. Och vi går den här vägen, tror jag. Ysbeholm. Heter det så? Ysbeholm, det rummet. Ysbeholm, det måste ju vara någon ö eller någonting här ute i skärgården. Eller kanske någon del av Kärö. Här har vi ett jättebra rum att jobba i. Jag vet inte om man ser det, men man ser, skymtar havet. Man kikar ut här genom fönstret. Jag skulle tro att de kommer ha en projektor här också. Så att vi kan jobba med det om vi behöver. Och finurligt är också att de har någon form av vikväggar här. Ja, vi ser om vi kommer upp för upp här. För då kan man ju göra rummet dubbelt så stort skulle jag tro. Bara att man fått... Se om vi drar igång ett larm här nu då. Det gick ju bra. Oh. Ja, det är med tre sektioner. Tre rum kan vi få in här. Det är ju skitbra ju. Och alla tre rummen har egna entréer ut till den väldigt stora... Ja, den stora terrassen här ute. Vi går ut här sen va? Mm. Men här har vi ju verkligen resurser. Här finns ju el och här finns sittplatser. Och här borta är någonting också. Vad hittar vi här borta? Toaletter, men jag hittar ingen elcentral. Ja, du är ute efter de väsentliga grejerna. Ja, visst. Var kan du koppla in din 19 kilowatts switch? Där... Här, är inte den? Här är ju brandarmen så att... Ja, det står ju brand där, så att det är väl... Ja, det här är bara brand. Ja. Okej, okay. I köket då? Jag hittar inte på toaletten här. Vi går ut på terrassen kanske, kolla. Men det är lite coolt, man kan ha skolsittning om man vill ha en liten workshop. Absolut. Här kan vi möblera om som vi vill. Där står ju en projektor. Det är jättebra. Då har vi åtminstone en projektor här. Och en projektorduk. Men tar vi bara med då en här och en till andra rummet där, så har vi tre bra lokaler här. Det här är skitbra faktiskt. Skulle det regna också, skulle det vara piss hela helgen, så har vi ju både det stora tältet och så har vi då det här stora utrymmet och vi kan hänga på. Så det ska nog lösa sig. Gick det inte att komma ut där eller? Men testa. Vem har nyckeln? Jag har nyckeln. Då var vi ute på det gigantiska, måste jag säga, trädäcket. Det här är ju riktigt rejält. Här får vi göra något roligt i år. Någon slags lounge eller hängställe. Och man kan tänka sig, ta med era solstolar och så kan man sitta här. Här är ju campingen då. Det ska bli lite intressant hur vi ska lösa det, för många kampar ju just där konferensen står i år. För här har det varit bäst gräs, vad jag förstod. Och tydligen också bäst att bygga en konferensanläggning på. Det är ju lite det här att det är kanske lite sankt här i mitten på campingen. Trots att man dränerade förra året. Jag vet att det var flera som kampade ut med sidorna, från båda sidorna, bort mot havet. Och skulle man inte få plats här så finns det massa andra ställen på ön man kan campa. Det finns stora andra ängar uppåt det hållet och på andra delar av ön och sådär. Så det där kommer ju att lösa sig på något sätt. Men det får vi prata lite med Kärö om. Ja, men det här tycker jag blir, det här tror jag blir väldigt lyckat. Bra tillskott till SSVC, kunna vara här i den här konferensanläggningen.
Och bara det faktum att det är tre rum, alltså tre del, att det är delbart i tre rum, är ju en höjdare. Ja, det är skitbra. För då, det vi har av med i år är den konferensen, den gamla konferensen som var borta i ladan mot havet. Konfan i backen, jag vet inte, vi kallar den någonting. Konfan kanske kallar den bara. Det rummet har de konverterat till sovsal nu, så att ytterligare några fick sova inomhus i år. Men en gäll då så får vi ju de här tre lokalerna istället. Så det är ju super. Och framförallt, det finns ström på campingen på ett bra sätt. Inte bara det. Dels finns det ström, så att man kan ju säkert jacka in grejer. Om folk tar med sig... Och man kan säkert gå, vi kan säkert se så man kan ladda här på något sätt. Vi kanske kan ha ett litet laddtält här eller någonting om vi drar ut en sladd. Mm. Kan vi klura på. Och internet också på något sätt. Kommer vi nog... Förra året byggde jag ju de här solcelldrivna wifi-accesspunkterna. Det var ju ganska kul att bygga, men jag vet inte hur bra det funkade på campingen egentligen. Men i år kommer vi att... Vad vi förstår så kommer det vara fiber till det här huset. Och sen kan vi sätta accesspunkterna som sprutar ut internet över ängen. Så det är ju perfekt. Nu kommer traktorn igen. Du är lite fascinerad med traktorn. Ja, men det är väldigt mycket kära, va? Traktorn när den kör. Klistermärkena satt kvar. Klistermärkena satt kvar, ja. På ena traktorn bara? Eller var det någon som hade tagit bort ett? Ja, på en av traktorerna satt båda. Mm. Både förra årets och förra årets klistermärke. Men på en annan traktor så hade första årets klistermärke fallit bort. Men där ser man, det är som ett rund märke. Så det kommer bli perfekt att sätta upp det nya årets klistermärke när vi har fixat det. Har de gått iväg till trycken? Nej, jag har inte gjort det. Jag ska snacka med Oskar om... original? Ja, en högupplöst original som vi kan skicka någon vektorgrej. Ska trycka en backdrop också som vi ska ha i tältet. Det ska vi skicka iväg. Ja, det är lite små fix kvar. Lite sådana praktiska grejer. Hyra bil för att köra ut allting. Och sådär. Vi har rätt bra rutin på det nu. Vi har gjort det 2 år innan. Så att vi vet ungefär vad som behöver göras. Coolt. Ja. Säger så länge.